Ja, Linus Wahlqvist, tankarna efter matchen mot Polen så här, ett dygn efteråt. Nej, det är klart att det är lite småtungt fortfarande. Det hade varit skönt med vinst, speciellt i så matchen blir man, vi vänder underläge och kommer upp i ledning och sen tappar så sent i slutet igen. Kanske när vi skulle stå på 6 poäng egentligen, så det är lite småtungt, men det är bara att blicka framåt. Vad har ni sagt till varandra idag? Nej, inte mycket alls egentligen, utan vi kort snack i morse om hur vi kände oss i kropp, själ och huvud. Sen kom jag överens om att det bara blickar framåt nu. Chansen finns fortfarande och då är det bara att köra vidare. Ja, det ska ju inte till så jättemycket för att ni ska gå vidare. Räcker med att ni vinner och att det blir oavgjort eller att Polen vinner? Ja, men precis. Och det är skönt i sig. Vi kan bara fokusera på oss och vinna vår match och sen hoppas på det bästa i den andra matchen. Så ska det lösa sig. Men det, som sagt, det är bara att blicka framåt. Du, Simon Timmer var väldigt ledsen i mixade zonen här. Vad har ni sagt till honom och stöttar ni han idag? Jag har knappt träffat han. Han tog mina tofflor igår kväll och sen har jag inte sett han. Men han verkar på bra humör idag, så vi får se helt hur det är med han sen. Så, men det ska nog vara okej. Han såg gladare ut idag i alla fall. Det är en styrkning som gör att han missar Slovakien, men jag har förhoppning att han kanske kan spela senare. Ingen aning, det får de andra svara på, men det är klart Tibbling är en viktig spelare i det här laget och han har gjort många matcher och en viktig pjäs, så det skulle vara skönt att ha honom om vi går vidare i turneringen. Hur ser du nu på, kommer ni ha någon koll på Englands matchen och sådär, eller hur mycket kommer ni snacka om den? Bra fråga. Jag kan tänka mig att Håkan och de på bänken kommer ha bra koll. Vi på plan, eller de som spelar kommer väl inte ha någon koll alls, men sen beroende på hur går det matchen sånt, så kommer det säkert coachas hårt för seger i alla fall. Vad är det främst ni tar med er då från Polen-matchen? Vi möter ett lag som jobbar väldigt hårt. Jag tycker mellanåt spelar vi väldigt bra också. Vi hittar kombinationsspel centralt. Jag tycker våra mittfältare gör en jättebra match. De klarar av att hålla bollen på ett bra sätt och det är där vi måste fortsätta med. Och kanske hålla bollen mer och kanske inte bli så låga som vi blir i slut på andra halvlek. Sen är det lite trötthet också som kommer till. Kort mellan matcherna och lite vila, då blir det lite trött i slutet av matcherna, men håll uppe tempot i 90 minuter och inte kanske falla så långt ner i matchen som vi gör i slutet. Din egen insats, vad säger du nu? Jättesvårbedömd tycker jag. Jag tycker knappt bollen och knappt några en mot en situation eller någonting under hela matchen. Det är väl kanske 1-0 som man, också svårt mål. Det kommer två i boxen och jag fokuserar på han framför mig, sen är han bakom sig målet, så det, ja, svårbedömt. Vad säger de om stödet ni hade från fansen här? Det var ju en fantastisk innan matchen och sen även under matchen. Grymt. Hela arenan kokar ju, både från polska fansen och våra. Jag tycker våra det är sjukt att så många kommer ner och kollar en U21-turnering här i Polen. Det är fantastiskt. Det är det stödet som behövs. Det är grymt att så många kan komma hit. Tack så mycket, Linus. Tack så mycket.